Ja, vad ska jag säga? Jag är mycket imponerad utav av Öster, både individuellt sett spelare och tränarna måste vara jävligt bra helt enkelt. För spela skiten ur oss i första halvlek skulle jag vilja säga. Vi kom inte alls rätt och de bara fortsatte och vi förtjänar knappt oavgjort i slutändan i första halvlek. Vi kommer inte rätt på det alls. Kommer lite bättre på det i andra halvlek och får mera ut av allt hårt slit som spelarna säger man. De utsätter sig inte för det, men de, vad gör de? De kämpar. Gå vidare där. Så det var ju bättre i andra, men ändå så tycker jag att då gör vi si och då helt plötsligt så gör Öster så. Och då det är ju bland annat det som straffen kommer på, ytterligare några såna här chanser på vippen. Att vi blir sårade och att det blir 3-1 i den perioden. Så nej, det är imponerande verkligen. Och sen så har ju vi då ganska mycket kraft på bänken idag. Som faktiskt blir avgörande med Chinedu som kommer in och fixar straff och gör två mål i förlängningen. Så det blir ju också matchavgörande på sitt sätt. Men bra jobbat. Tack. Vinna han i mig och men såklart besviken just nu över resultatet, men jag kan inte annat än att känna en stolthet över mina spelare, över mitt lag och den fotbollen som vi presterar där ute. Vi möter svenska mästaren, vi mötte Malmö för två veckor sedan och vi gör det på vårt sätt. Vi spelar den fotbollen som vi klarar av att spela mot den här typen av motstånd och vill spela en anfallsfotboll mot kanske Sveriges bästa defensiva lag. Vi gör två mål på AIK och skjuter en i ribban och bommar en chans på slutet. Det är inte många som gör. Så att när jag zoomar ut från detta och det får gå några minuter till så naturligtvis är jag oerhört stolt. Och det förtroende som gruppen har skapat för varandra, att vi känner att vi kan spela mot den här lagen. Det ger ju en enorm framtidstro för oss. Än en gång så tycker jag att vi träffar rätt. I den organisationen, den uppställning vi valde och de fokuspunkterna vi plockat ut för att försöka matcha AIK. Det ser bra ut både defensivt och offensivt. Och det är ju 5 minuter bort. Sen är de stora lagen såklart skickliga och hittar vägar att vinna som inte vi riktigt når. Men vi kan inte komma så mycket närmare så här. Och det är jag totalt sett väldigt, väldigt nöjd över. Vilka du säger att de spelar skiten nu i första halvlek, vad är det som gör att det syns? Antar att det är mest Öster som du tycker att det är de som gör det? Det är en kombination av metodik, systematik och sen så skicklighet i spelarna. De började gå mot oss på våran högersida och så får väldigt mycket ut av fina rörelser och platsväxlingar och skicklighet både med Oliver och Anton och även Kalle, de tre där, och så har de en länk upp med Kapsevich där som gör det jättesvårt, och så börjar vi flytta över och då helt plötsligt går de på andra sidan med Stefan Karlsson med hans jättefina fot, och så har han ett bra samarbete med, nu kan inte jag namnet på honom, 17 och ja, på den sidan. Så, och då är jag plötsligt så täcket räcker inte till. Det blir kallt. Vi drar upp den för att det blir kallt för ansiktet och så blir det kallt om fötterna.